Ho, ho, Merry Christmas. Eller som man säger på svenska, god jul. Ja, snart är den här 6 dagar kvar. Och jag har pyntat med adventsstjärna. Adventsljusstaken grillas fullt. Det eldas så mycket på morgonen så att jag har fått byta ut första ljuset helt enkelt och flytta ner det, tack. Julgardinen är uppe, men det finns mer att göra. Det finns apelsiner som ska klä med nejlikor så man får den goda doften. I helgen så ska julgranen in. Den har jag tjatat om sedan jag flyttade hemifrån. Men nu blir det äntligen verklighet. Så det ska bli härligt. Och lite juldukar och lite allmän så här pyssel. Snabb däremot. Ja, jag var nära på att få den på min födelsedag. Mamma gav den förra året till mig. Lyckades tajma in det. I år så har den fortfarande inte kommit. Den kom en mil ovanför ungefär. Vi, så här, vi får regnet och de får snön där uppe. Saknar Storfors lite, de har i alla fall fått sett snön. Jag förstår ni som kör lastbil och bil. Ni saknar kanske inte kyla och snö och halka, men ni måste förstå. Man måste ha snö till jul för att få den riktiga julkänslan. Och Alexis måste ju få se sin första snö. Men samtidigt, det är skönt att slippa köra barnvagnen i snön, så jag är lite kluven, men snö vill jag ändå ha till jul. Vi håller tummarna. Det ser mörkt ut, men vi håller tummarna. Bara hoppas på det bästa. Tills dess får jag försöka få julkänslan på andra sätt. Jag har bakat snickerskakor, saffransbiscotti. Försökte göra Rocky Roads igår, men Micke kom på mig med gamla nötter. Så det var bara att kasta dem och så fortsätter jag med det ikväll istället. Och cola ska vi göra. Chokladkola, det står på Mickes önskelista. Det brukar bli sådär. Jag är rädd att den ska bli för lös. Men det kan bli bra. Man vet inte vad som har provat. Och smaken kommer ju definitivt vara god i alla fall. Hoppas jag. Vi får se. Jag dricker lite glögg som sagt. Och äter saffransbiscotti. Och försöker få riktigt, riktigt härlig julkänsla. Och ändå lite ljus. För ljus hör liksom till julen. Och Lucia och så. Och doften. Ja, nog om julen. Det jag kom på för några dagar sedan, det var ju att ni har typ inte sett mig på evigheter. En selfie var ju, ja, hur länge sedan jag tog som helst. En vanlig bild. Men det är liksom så här jag ser ut. Ingen smink, utan all natural för hudens skull som tycker det är jättetort och kallt nu. Och mjukiskläder. Ja, när jag är hemma alltså. Sen när vi har varit iväg på BB-simmet, som vi har gjort för sista gången nu i år i alla fall, då klär jag på mig lite bättre. Efter jul, då är det BB-rytmiken som gäller. Så det är full rulle, föräldragrupper och rytmik och som ni hör, det är alltid någonting som händer. Så det är därför det har blivit liksom barnmat på bloggen väldigt mycket den senaste tiden. Det är det typ vad jag har hunnit med, känns det som, utöver någon. Lägger sig 6, då får jag lite tid. Hon går även upp 6 på morgonen så jag blir lite trött av det. Så jag är väldigt trött på kvällarna. Det kan sluta med, jag lägger mig, eller ja, det slutar inte med, utan jag lägger mig 9 varje kväll ungefär. Sen om jag orkar hålla mig vaken och läsa lite böcker, det är en annan sak. Men kvällarna spenderas framför kylmaskinen, framför spisen, framför tvn. Lätt nästan som en husmor där. Kanske städandes, kanske tvättandes. Så ni förstår, det är liksom full rulle. Och man är lite trött. Det blir skönt med långledigt när Micke är hemma och kan mysa med oss. Jo, vad är jag mer om detta? Ingenting tror jag inte. Hon sover fortfarande, får se om det. Vakna upp när som helst. Jag tänkte jag passa på och prata lite mer under tiden som hon sover. Hon gör det typ en halvtimme, timme, 2 gånger om dagen på dagen. Så det är inte så mycket tid man har att göra sig annat. Nej, nu är det nog klagat. Det är jättemysigt att vara hemma och det är jätteskönt att slippa jobba. Jag hoppas också att ni har det bra och är lediga under julen. Så vill ni ha en god jul och ett gott nytt år. Så hörs vi innan nyåret. Puss på er!